Jag sköter kontot, alla chattar, alla matchningar, vem du ska träffa. Ja, men så visst jag ligger med en person i veckan i 2 månader. Så får jag lov att träffa Julia igen. Ska vi gå hem och knulla? Absolut. Correction, Joanna. Om du träffar en person i veckan i 2 månader så kommer du vilja träffa Julia sen. Hej, är du med? Bra, tack. Hur mår du? Jo, men det är fint. Jag har tjuvkikat lite på serien och tycker att den är jävligt rolig. Ja, jag tycker det. Jag tycker den är... Ja, fan. Ja, jag tycker om den alltså. Härligt, vad roligt. Kul att höra. Ja, har ni sett någonting? Ja, allting. Vi har sett allting. Mm. Och hur känns det? Jag tycker också att det är jätteroligt. Mm. Det är så kul att se färdigställt. Mm. Gud ja. Och det, jag tycker det är så svårt när man är... Eller snarare så här, vissa gånger när du hade scener och jag hade lite paus och jag fick sitta bakom monitorn. Att man bara, men gud, det är så här det kommer se ut. Mm. Att det är så himla lyxigt och att man har... Så, eller jag har i alla fall väldigt svårt att föreställa mig det när jag inte ser monitorn. Mm. Och att det är, så, ja, det är lyxigt tycker jag att se det när det är klart, klippt och liksom gradat. Jättekul. Ja, men precis. Och om ni skulle pitcha serien superkort för våra tittare. Okej. Ja, men det handlar om Elin och Lin som är bästa kompisar och roommates. Och Line har precis blivit dumpad av sex och är totalt hjärtekrossad. Och Elin är väl en ganska konsekvensbefriad person som tycker perfekt, då ska vi göra det som jag har velat göra under hela perioden. Du var ett talande och det är att gå ut och dricka bärs och få dig att ligga runt. För det är vad du behöver. Och sen följer väl en ganska... rafflande och destruktiv serie av dejter där då Lin ska komma över sitt ex genom att ligga. Tack för det. Och det är ju det bjuds ju på rätt många sjuka skämt i serien rakt igenom. Det är med, både med hög igenkänningsfaktor men också de som är kanske åt lite mer extrema hållet. Har ni något så här favoritskämt som ni tyckte var shit det här? Nu är vi lite på gränsen här, var för mycket, men vi gillar det. Och det är kul spörsmål. Mm. Fråga. Men jag kan säga en medan du tänker. Ja, eller har du något? Nej, jag har ingen. Nej, men jag har två grejer som jag satt på jättekul, som jag satt hemma liksom, kammaren och skrattade jättemycket åt när jag läste dem. Och det ena är i ett senare avsnitt när Elin ska förklara en tjej för Lina och säger att så här, nej, men hon är så här gammal, hon heter så här, hon har en drömfångad tatuering på underarmen, men den behöver du inte kolla på. Det var någonting bara oförklarligt superkul med det. Jag tycker för det där skämt hvor Lina försöker, eller hon säger att hon är franska, men hon är inte, men och så säger Elin, du grät när Notre Dame brann. Mm. Den låg jag. Skrattade jag. Mm. Det är liksom honest. Mm. Mm. Jag tror också det är jätteroligt. Det som är slutet på av, men nu kanske man ska spara det i och för sig. Men slutet på avsnittet med Destiny. Jag tycker även det är jättekul när Line gör klassiken. Och så här, nej men farmor, är du på sjukhus? När hon är på sjukhuset med Destinys farmor. Om man ska säga så här då. Klara, vilka skulle du säga de största likheterna mellan Ulrike och Line i verkligheten? Oj! vad svårt. Jag har ju typ känt dig som Line på något sätt i sommar. Mm. Det har ju varit... Jag tycker det är klurigt att veta vad som var och vart Lina och vad som var dig. För ni är ganska olika tycker jag som personer när vi hängde privat. Mm. Men vi skämtade väl lite om att så här, egentligen är jag mer lik Lina i att jag kan vara lite så här, kanske lite motvillig och lite så här, nej jag vill inte gå ut. och att du är lite mer lik Elin. Jag vill inte lägga orden i mun för det här. Nej, men jag är helt... Och jag har också tänkt, alltså,
det är svårt för jag har känt dig som Elin och så är du inte som Elin i hela tiden. Så jag har varit liksom förvirrad när vi har hängt på privaten för det är så, men vem är du? Hur är så jag vet inte hur lik du är verkligen. Nej, jag tror jag känner mig inte som Elin faktiskt. Nej. Hon är ganska kaosig. Ja. Jo, men som du sa, alltså något med energinivået ditt. Mm. Du kan skruva på så att du har högt energinivå, men du har fortsatt inte lika kaotisk som Elin. Nej. Du är lite social smartare. Mm. Men jag kanske är lite social kamerat. Ja. Som Line. Line. Mm. Eller försöker vara. Mm. Jag kanske inte är lika dråplig. Nej. Som Line blir. Kanske mer säger som det är istället för att ljuga och så blir lögnen bara större och sådär. Okay. Det kanske inte alls svarar på din fråga. Nej. Nej, men det är bara kul att se er diskutera. Även om ni inte känner igen er jättemycket med karaktärerna ni spelar, att spela själva, så finns det ju ganska hög igenkänning i serien i sig, alltså i temat och med många av skämten. Är det någon situation som ni var med i serien som ni kände er extra mycket igen i? Som jag menar? Alltså, jag kan ju känna mig igen i att vara hjärtekrossad. Alltså bli dumpad. Men Men det kanske blir så när man spelar en karaktär som inte är så lik en själv. Mm. Så det är kanske inte så mycket man relaterar till så. Alltså man kan ju sätta sig in i situationen. Liksom. Yeah. Jag kan ju sätta mig in i situationen att jag ska så här, att man ska hetsa en kompis. Så här, jo, men kom igen nu får du inte ställa in. Nu måste du göra det här. Typ att, fast då kanske man är lite mer peppig snarare än att man är en Elin som är liksom nästan på gränsen till elak i hur hårt hon kör med sin bästa vän. Liksom. Den obligatoriska frågan för våra tittare. Skulle ni vilja göra en hel säsong? Ja! Finns det planer på det? Det vet vi. Vi kan ju hålla tummarna. Ja, och Ulrika, detta är ju liksom din första stora roll egentligen, sen Skam. Mm. Hur känns det att vara tillbaka på det här sättet? Det känns väldigt bra. Jag är skickligt tacknämlig för att det här är liksom den första stora produktionen som jag är med på efter Skam. Det har varit en väldigt, väldigt kul upplevelse. Och en kämpefin erfaring. Ja. Har du spytt? Nej. Du ska ut där nu och karpa fitta. Mm. Jag tror inte vi har samma. Mm.